Efter tiden hade passerat såg vi minnena bara flera. Och allt eftersom så började jag att tänka mera. Men tankarna flög iväg och jag började fantisera. 2004 det var då sagan tog sitt slut. Men inom mig lever minnena och du. Saker som vi gör men det känns inte rätt. Det kommer alltid vara vi på ett eller annat sätt. Men efter allting som har hänt så blir ingenting lätt. Dina ögon hade kraften att få mig att förstå. Nu finns bara minnena kvar av oss två. Men nu är det när så är tiden förbi. Men inom oss kommer alltid våra vi. Då förstår jag vad jag gjort. Tiden vid beslutet, allting gick för fort. Vi båda var enade om att det var det rätta. Hade du pratat med mig, hade du pratat med mitt hjärta. Alla tårar som föll till värdet av ingenting. Tiden försvann och du var inte längre med. Du lämnade bara mina kvar av alla våra dagar. Och hur jag än gör så kan jag inte finna svar. Du lämnade personen som brukade vara jag. Jag försöker gråta ut med klubben i halsen finns kvar. Beslutet som vi tog fick en annan bild idag. Jag saknar tiden när du fick mig att må bra. Låt den är sanningen men inte mer än så. Vägen vi valt har vi redan valt att gå. Vi bara får dig att förstå. Ett hejdå till minnena av oss två.